Jag heter Ina Andersson och jag är planarkitekt här på Åstorps kommun på plankontoret på samhällsbyggnadsförvaltningen. En planarkitekt jobbar med frågor som rör den fysiska miljön. Och det handlar om till exempel hur mark- och vattenområden här i kommunen ska användas och utvecklas. Just nu håller vi på att ta fram en ny översiktsplan för hela kommunen. Och den processen har pågått ett tag och vi kommer nu gå in i en ny fas som kallas för samråd. Ett samråd är en chans för dig som medborgare eller arbetande här i kommunen att göra din röst hörd. Ni som bor och jobbar här i kommunen har ju väldigt mycket erfarenhet från er vardag om hur det är att bo och leva och verka här i Åstorps kommun. Och det vill vi gärna ta del av så att vi tillsammans kan lägga de här pusselbitarna så att planen blir så bra som möjligt. De senaste åren har invånarantalet i kommunen ökat stadigt och för att förvalta det här så behöver vi ta nya greppet med översiktsplanen. Här i Åstorps kommun finns ju många olika sätt att aktivera sig på fritiden. Gillar man idrott så finns det ju idrottsföreningar och kulturutbud och närheten till naturen är också någonting som många gillar att ägna sig åt. Men är det någonting annat som du tänker på som skulle kunna göra kommunen ännu bättre? Så översiktsplanen är till för att både göra det så bra som möjligt för oss som lever här nu, men även för framtiden. Förslaget kommer göras tillgängligt på olika kanaler, dels digitalt via hemsidan och även via olika fysiska träffar och utställningar på olika nyckelplatser här i kommunen som biblioteket och medborgarkontoret. Du kommer kunna lämna dina synpunkter direkt i översiktsplanen i det digitala formatet eller via mail. Du kommer också kunna lämna synpunkter muntligen vid fysiska träffar där du kommer kunna träffa tjänstepersoner och politiker från kommunen. På grund av de rådande omständigheterna med covid-19 kommer vi naturligtvis följa Folkhälsomyndighetens rekommendationer och anpassa våra träffar utifrån det läget som råder. Så att vi alla ska kunna känna oss så trygga som möjligt. För mer information om exakta datum, håll utkik på kommunens hemsida, kommunens anslagstavlor och medborgarkontoret.